Tjena allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Och idag ska vi rätta eller kolla på våra tippningar. Eller tippning på Superettan 2017 och två första platserna i Division 1 och Division 1 södra och norra. Så vi kollar på tippningen. Vi har också skrivit upp vilka som vinner skytteligan i Superettan, och vi har skrivit upp, rättare sagt, nästan allt. Eller allt och allt. Men vi kör! Jag har med min dator, ni ser inte den här skolans dator. Och då har jag division, eller då har jag en sajt som heter tabellen.se. Det är en ganska bra sajt, skulle jag. Och så mycket, fem största ligorna och andra ligor. Fast nu ska vi kolla på fotboll där och sen Sverige. Division 1 norra börjar vi med. Division 1 norra tippade jag på. Andra plats Sollentuna, första plats Brage. Och där hade jag rätt på första plats. Där kom Brage och jävla Vosslund kom ju fan näst sist. 12:e plats. Way! Jag vet inte om jag sett. Ja, men Brage, då har jag tippat ett rätt i den här tippningen. Så mycket mer sådär. Fast andra plats var inte så bra. Sollentuna och Fjortjolag kom de på 11:e plats. Så där var jag inte någon men nöjd. Men Akropolis, de kom på en andra plats. Så, ja. Där gick det väl en bra och en inte bra. Då kollar vi på division 1 södra. I division 1 av de där, då tippar jag ju inte skytteligan. Division 1 södra. Tippar jag på andra plats Ljungskile och första plats Landskrona. Där hade jag också rätt på första och fel på andra. Andra plats kom Mjällby. Att jag inte tänkte tippa dem. Jag trodde Ljungskile skulle komma. Fast första plats kom Landskrona. Så där har vi också ett rätt. Då går vi över till Superettan och vi börjar med vad jag tippade av vem som skulle vinna skytteligan. Ska vi se, Sverige har vi där och där har vi Allsvenskan, Damallsvenskan, Superettan. Skytteligan tippade jag att BP:s Viktor Gyökeres skulle vinna och han vann inte, han kom trea och gjorde 13 mål. Vann gjorde Rickard Jarsuvart från Dalekurd. Kamara Jönsson med 15. Kom tvåa. Rickard gjorde 17, Gyökeres 13. Och han i mitten där. Jönsson och Kamara Jönsson gjorde 15. Då kör vi igång med Superettan-tippningen. På en 16:e plats tippade jag Norrby. Och där kom Åtvidaberg. Norrby kom på en 10:e. 15:e plats tippade jag Åtvidaberg. Och där kom Syrianska. 14:e plats tippade jag Syrianska och där kom Frej. Och 13:e plats kom Örgryte, men jag tippade Frej, Gävle, förlåt. Inte Frej, Gävle, inte Gävle, inte Frej, Gävle. Och så det, och jag trodde att Ljungskile och Sollentuna skulle kvala mot en, de skulle få varsin kvala mot, alltså Gävle och Syrianska. Jag trodde att Gävle och Syrianska skulle vinna, så att de två skulle stanna kvar. Fast Örgryte kom dit, jag tippade dem lite högre upp. 12:e plats kom Gävle och jag tippade Frej. Då är det andra gången. De borde ha bytt plats, så skulle jag ha rätt. Elfte plats tippade jag Falkenberg. Varför vet jag inte. Och Varberg kom 15:e. 10:e tippade jag Örgryte. Och på 10:e plats kom Norrby. Fast på 9:e hade jag mitt första rätt. Jag tippade Gais och Gais kom på en 9:e, så det är skönt. Way! 8:e plats kom Degerfors. Jag tippade Varbergs.
Sjunde plats kom Helsingborg. Och jag tippade Trelleborg. Sjätte plats har man sitt andra rätt. Och det är Värnamo. De kom sjätte plats och jag tippade på en sjätte plats. Femte plats har vi mitt tredje rätt. Öster. De kom på femte. Fjärde plats kom Degerfors, men Falkenberg kom. Tredje plats kom Dalkurd. Nu har jag inga mer rätt. Tredje plats kom Dalkurd. Eller kom Trelleborg. Jag tippade Dalkurd. Andra plats kom Dalkurd. Jag tippade BP. Och första plats kom BP. Och jag tippade Helsingborg. Jättemånga tippade så. Men det var då den här videon. Tack för att ni har kollat. Jag vet av 16 tippningar. Eller av. Ja, hade jag. 3 rätt, fast jag hade ju rätt vilka som skulle vinna division 1 södra och division 1 norra. Fast tack för att ni har sett, vi ses i nästa video.